Ja, jag tackar för äran att bli inbjuden hit. Tack så mycket. Till denna vackra stad, Jönköping, där jag har varit ganska många gånger. Vättern är en vacker sjö, eller vad säger ni? Jag har bott uppe i Askersund i flera år, så det är ju norra ändan av Vättern. Och ja, jag skulle prata om intelligent design. Och då kan man undra, varför ska man prata om det då? Vad gör vi här egentligen? Eller ska vi gå hem och dricka en kopp kaffe? Men det är ju så här att det finns ju många viktiga frågor för oss som människor. Och frågor som vi alla funderar över. Och en sån fråga är ju varifrån allting kommer. För den har ju, kan man säga, med många olika saker att göra. Det har ju lite grann om vem människan är. Därför att det är ju betydelsefullt för oss alla vem vi är. Om till exempel människan bara är resultatet av en evolution, alltså av biologiska processer i kombination med slump, som då till exempel darwinismen eller evolutionsteorin säger, då finns ju egentligen inget människovärde. Vi är ju egentligen djur. Det finns ingen skillnad mellan oss och djur. Det finns inget speciellt värde med en människa. Och dessutom är det väldigt svårt att förstå varifrån till exempel sådana saker som moral skulle komma. Vi vet ju det att moral är oerhört viktigt, vad som är rätt och fel. Ett samhälle utan moral går under. Och moral har ingenting med intelligens och vetenskap att göra. Det vet du säkert. Jag menar, många av mänsklighetens ondaste människor har varit superintelligenta. Och de har mördat miljoner, kanske hundratals miljoner. Så människan behöver någonting mer än intelligens och vetenskap. Och det är moral. Alla människor vet ju innerst inne att det finns rätt, att det finns fel. Till och med nazisterna visste det under andra världskriget. Vilket de visade på olika sätt. Men så att det är egentligen väldigt viktiga frågor. Vem människan är? Vem är du? Vem är jag? Och det har ju återspeglas ju många sätt, till exempel om vi tar vårt straffsystem. Om vi bara är robotar, varför ska vi då straffas om vi begår brott? Sätter du din dator i fängelse om den blir något fel på den? Nej, det vore ganska korkat, eller hur? Därför att en dator har ingen fri vilja. En dator kan inte göra moraliska val. Och då finns det heller ingen anledning att straffa den. Men människan tycks ju ha den förmågan att välja att göra onda saker, men också att göra goda saker. Och då menar de flesta människor att gör man onda saker så måste man betala ett pris för det. Men det har ju att göra då med vår syn på människan. Och därför är ju de här frågorna väldigt, väldigt viktiga egentligen. Vem människan är, varifrån vi kommer och egentligen varifrån allt kommer. Och det finns ju olika försök att förklara detta. Ni vet att vetenskapen har ju ett antal försök. Big Bang-teorin försöker förklara varifrån universum kommer. Det är bara det att det finns inga som helst motsättningar mellan Big Bang-teorin och den kristna tron. Det är till och med så att Big Bang-teorin är en kristen teori, fast det vet inte folk om. Det var en belgisk munk, han var jesuit, som heter Georges Lemaître, men han var också professor i teoretisk fysik. Och det var han som formulerade Big Bang-teorin, som säger då att hela universum fanns koncentrerat i en oändligt liten punkt som sen började expandera. Och det intressanta är att när Big Bang-teorin kom på 1920-talets slut, de som var arga på den, det var ateisterna. Inte de kristna. Varför var ateisterna arga? Jo, före Big Bang-teorin, då trodde ateisterna att universum hade alltid funnits. Och om någonting alltid har funnits, då behöver man ju inte förklara hur det uppkommit, eller hur? Nej. Och här sa plötsligt Big Bang-teorin, universum har inte alltid funnits. Utan det uppstod vid ett visst ögonblick. Ur ingenting, säger Big Bang-teorin själv. Och det inser du säkert att det stämmer ju fruktansvärt bra med Bibeln, eller hur? Bibeln säger ju att vid en viss tillfälle så uttalade Gud sina allmaktsord och talade fram universum ur intet. Det är ju egentligen vad första Moseboks första kapitel säger. Och till och med Albert Einstein, som du säkert har hört talas om,
som ju räknas som en av de främsta forskarna. Han sa så här då att det här påminner otäckt mycket om Bibelns skapelseberättelse. Så att det var alltså ateisterna som vargade på den. Och de motarbetade den. Och det var ända fram till 1960-talet som motarbetades Big Bang-teorin. Men då var bevisen så starka så att då kunde man inte längre. Och då liksom fick man ju böja sig då för det. Så idag är ju i stort sett alla forskare accepterar det här scenariot. Som alltså inte på något sätt motsäger Bibeln. Tvärtom. Det man kan säga att vetenskap, det handlar om hur. Hur är världen uppbyggd? Hur fungerar saker och ting? Religion, det handlar om varför. Varför finns vi här? Vad är meningen med våra liv? Vad är ondska? Varför finns det ondska? Det kan inte vetenskapen svara på. I vetenskapens värld finns ingen ondska överhuvudtaget. Utan där kommer religionen in. Så att det finns liksom ingen konkurrens. Och ni har ju själva haft en sån här studietillfälle om tro och vetande. Och då kanske ni pratade om just detta. Att det finns ingen motsägelse egentligen mellan religion. Så vetenskapen försöker ju också studera det här. Och även filosofin då. Men då handlar det ju egentligen om vårt intellekt, vår intelligens. Religionen handlar ju egentligen om uppenbarelse. Bibeln gör ju anspråk på att vara en uppenbarelse av Gud. Alltså att Gud har uppenbarat saker för människan genom Bibeln då. Som vi aldrig skulle ha kunnat komma fram till med hjälp av vår intelligens. Problemet med uppenbarelse är vi kan inte bevisa att det är sant. Men det kan mycket väl vara sant. Jag tror att Bibeln är sant personligen. Men det går inte att bevisa. Men det är att det inte går att bevisa bevisar ju inte att det är falskt. Utan där måste vi ta ställning. Och det får vi göra då på olika sätt. Jag kan berätta själv att jag var ateist tills jag var 38 år. Och då började jag läsa Bibeln och blev kristen. Det ledde till att jag blev kristen. Därför att jag blev övertygad om att Bibeln var Guds ord. Att Gud fanns och att Bibeln var hans uppenbarelse. Det var min rent intellektuellt alltså kom jag fram till det. Faktiskt. Om man tänker, det finns ju olika frågeställningar här i olika länder i Sverige. Och vissa frågeställningar, till exempel, ja, kan vara någon fotbollslag eller vilket om man ska ha mössa på sig. Det är inte så där väldigt kontroversiellt. Men det är en intressant sak att se att just de här sakerna om evolution och varifrån allting kommer, det är jättekontroversiellt. Och jag ska ta några exempel på det. Jag tänkte börja med ett exempel då. Jag var en skola då i Stockholm, i Södertälje. Det är mycket syrianer på den skolan. Och då hade jag blivit inbjuden där. Rektorn, alltså skolan betalade allting så det var godkänt av rektorn. Och jag skulle prata om intelligent design. Och det var ganska intressant att se. Då är det en av de här eleverna som skrev till mig då. Och så sa han så här då att vissa elever fick inte komma på föreläsningen på grund av att deras lärare inte lät dem gå. Fast rektorn hade bestämt att alla som ville gå skulle få gå. Så hindrade vissa lärare de eleverna från att gå då. Affischer blev nedrivna av lärare. Har du hört det? Jag menar normalt på en skola då är det eleverna som river ner saker, eller hur? Här var alltså lärarna rev ner affischer som annonserade då min föreläsning. Förstår du? Det är helt ofattbart. Och detta var alltså det var ju anordnat genom rektorn. Skolan betalade. Det skulle vara en sak om det var något skumt, va? Men det här var ju helt officiellt. Och inte nog med det. Nu ska du höra det här. Lärare hotade rektorn med att säga upp sig om jag fick komma. Hajar du? Men det var en väldigt bra rektor. För han sa till de lärarna så här att skolan är till för eleverna och inte för lärarna. Och om eleverna vill att han ska komma, han jag alltså då, då ska han få komma. Och det kan vi väl, kanske ni också håller med om att skolan är till för eleverna, eller hur? Ja, det är bra. Tack. Men det är ju ganska intressant då att se hur kan detta väcka så våldsamma reaktioner, eller hur? Det är väl rätt intressant. Är det någonting att bli arg på att vi kanske, jag kanske tror på en sak om hur allting har kommit till. Och någon annan tror, varför kan man inte sitta och prata om det bara? Varför blir man ursinnig, till och med hotar och säga upp sig? Och de här lärarna som hotar och säga upp sig, trodde att de gick och lyssnade på mig sen?
Nej, självklart inte. De var inte dugg intresserade av sanningen. De kom inte och lyssnade. Rektorn kom däremot och lyssnade. För att liksom, ville väl kolla då. Och det är väldigt ofta så. Men jag har ju varit med om motsatsen. Jag var på en skola uppe i Sundsvall. Och då var en kemilärare där. Han var ju väldigt arg på mig att jag skulle få komma. Men han gick och lyssnade i alla fall. Och han sa efteråt, han hade helt ändrat sig. Han tyckte, han höll med om nästan allt jag sa. För de vet inte ens om vad det handlar om. De tror bara att det är något konstigt. Nu ska du föra på ännu värre. Lunds universitet, det är ju ett av de finaste universiteten i Sverige. Jönköping, det är ju högskola. Det har ju, jag vet inte när det blev högskola, men det har ju inte funnits i kanske mer än 20 år eller 10 år, någonting sånt där, vad vet jag. Lunds universitet, det har ju liksom universitet på medeltiden, förstår du. Jag har gamla anor. Och där skulle man tillsätta en rektor nu förra hösten. Hette Per Eriksson. Och då framkom det att han hade då en kristen bakgrund. Och han hade till och med, och nu får du, hoppas du klarar av det här nu så du inte svimmar. Han hade till och med varit med i pingströrelsen. Förstår du så hemskt? Det betyder att han trodde till och med på Gud. Du vet att i Sverige är det så att det är okej att vara kristen, bara man inte tror på Gud. Men du vet, kristna som tror på Gud, det är alldeles förskräckligt i det här landet. Och det är ju rätt konstigt, för varför skulle man vilja vara kristen om man inte tror på Gud? Eller hur? Kan du jag menar, då vore man ju helt knäpp i huvudet om man skulle vara kristen och inte tro på Gud. Då tackar vi att jag är en ärlig ateist då. De är ju åtminstone ärliga då, eller hur? Så då var det några forskare som blev så arga över att han hade en kristen bakgrund. Så att de skrev ett öppet brev då och försökte stoppa att han blev rektor. Och en av dem skrev så här. Rektorn får tro vad han vill, vara med i vilket parti han vill. Men som representant för universitetet känns det inte seriöst att han då var kristen. Då kan jag berätta för dig att det finns mängder av Nobelpristagare i fysik som är kristna. En av förra årets Nobelpristagare i fysik är till exempel kristen. Många av de allra främsta forskarna inom naturvetenskap har varit kristna. Isaac Newton har du naturligtvis hört talas om. Han kanske räknas som en av de absolut främsta någonsin. 2/3 av de böcker han skrev handlade om Gud. 1/3 handlade om vetenskap. Det tycks inte vara något hinder mellan att tro på Gud och att vara intelligent och framgångsrik, eller hur? Och det är inte heller något hinder. Och sen så fortsätter de i det här brevet. Han, alltså Åke Eriksson, tillhörde en rörelse där man menar att Bibeln är Guds ord. Har du hört så hemskt? Tänk att mena att Bibeln är Guds ord. Hur? Det är väl ingen här som menar att Bibeln är Guds ord, hoppas jag. Eller hur? Nej. Jag menar att Bibeln är Guds ord dock. Och pingstpastor Åke Gren säger att homosexualitet är en synd. Ja, det är klart. Det kan man ju olika synpunkter på. Bibeln säger det ganska klart. Åtminstone den bibel jag har. Sen finns det kanske andra biblar. Vad vet jag. Men den bibel där som handlar om Jesus tycker jag säger det. Men det är ju ingen viktig fråga. Det kan man, även bland kristna finns ju en diskussion om detta. Va? Hur man ska ställa sig till det. Men det är inte en sådan person som passar att vara rektor. Och sen säger han då, hade han varit buddhist hade det varit mycket mer okontroversiellt. Det är också ganska intressant. Och sen säger han, pingstkyrkan är en rätt extrem vetenskapsfientlig rörelse. Ja, jag känner en kille, han är professor i matematik och pingstvän. Så det tycks inte vara så där väldigt ovetenskapligt direkt. Och så är det ju då, va. Det här är ju rent nonsens alltså. Men det finns alltså i Sverige en fientlighet idag mot kristendomen bland, inte alla naturligtvis, inte majoriteten av svenska folket, men bland de som har tillgång till media. Och det är ju egentligen en ganska liten skala i Sverige av intellektuella som då har ett enormt massmedialt inflytande. Men de representerar ju inte svenska folket. De representerar, kan man säga, ganska extrema grupper när det gäller åsikter då, va? Och det intressanta var då att han som är ordförande i universitetsstyrelsen i Lund, Allan Larsson, han var tidigare finansminister i Sverige. Han hade ett väldigt bra svar på det här brevet. För han sa så här då,
Det finns ingenting i vår kravprofil som säger att man måste vara ateist för att bli rektor vid universitetet. Och så blev han rektor också, tack och lov. Vi har religionsfrihet i vårt land och jag hoppas den kommer att bestå. Men det visar ju hur oerhört kontroversiellt det här är. Jag ska ta ett tredje exempel. Det var i England. Vetenskapsakademin i England heter Royal Society. Det är en av världens finaste vetenskapsakademier. Den har sina rötter i Newton bland annat. Och där fanns en professor som hette Michael Rice. Han var teolog och ansvarig då för undervisningsfrågor i Vetenskapsakademin. Han höll ett föredrag vid tillfälle och då kom han in då på, det handlade om skolan egentligen, och då tog han upp det här att det finns ju elever i skolan som tror på en skapare. Dels kristna elever och naturligtvis också muslimska elever. Och då tog han upp hur ska man bemöta dem. Alltså han diskuterade inte vad som var sant eller ej, utan bara hur ska man bemöta skapelsetroende elever. Och då menar han så här då, att man ska vara respektfull och inte förlöjliga dem. Därför att det leder ju ingen vart. Det är ju som han sa kontraproduktivt. Utan man, det är bättre att betrakta då skapelsetro som en världsbild än som då någon slags idioti bara. Och så kan man diskutera världsbilder då. Och han poängterade då att jag anser inte att man ska undervisa om skapelsetro i skolan. Absolut inte. Men jag menar, när det finns skapelsetroende elever så anser jag att man ska bemöta dem med respekt. Och det är mer konstruktivt. Bara att han nämnde skapelsetro, alltså han ställde sig inte på den sidan ens, bara att han nämnde det gjorde att omedelbart så slog det jag brukar kalla evolutionspolisen till. Harold Kroto, Nobelpristagare i kemi, han skrev så här att jag anser inte att någon som har en personlig religiös världsåskådning är lämpad att representera det vetenskapliga samhället i dessa frågor. Det är ofattbart alltså. Jag menar, det finns ju hur många forskare som helst som är troende inom alla områden på olika sätt. Och det här ledde till att han fick sparken. Och det är ju helt ofattbart för mig. Och till och med Richard Dawkins, det ni kanske inte känner till, det är alltså, han är en engelsman, professor i public understanding of science, alltså kan säga populärvetenskap. Och han är också, man säger då, entusiastisk evolutionist, minst sagt alltså, och ateist, och har skrivit ett antal böcker som har haft stort genomslag, och han är ganska arg av sig, väldigt kategorisk, ungefär som jag alltså. Men hur som helst, han är det. Och men till och med han reagerade över att Michael Rice fick sparken. Och Dawkins sa så här, att begära hans avgång på grund av det han sa, som nu flera av de Nobelprismeriterade medlemmarna gör, kommer lite för nära en häxjakt för min smak. Alltså till och med han reagerade. Och det här, jag tycker att det här är direkt otäckt faktiskt. Jag menar, en fri debatt förutsätter ju då att man har en fri debatt och allting måste kunna ifrågasättas. Även evolutionsteorin måste självklart kunna ifrågasättas. Ja. Så det är en liten bakgrund. Och då kan man ju undra då, varför är folk så arga på just det här intelligent design och skapelsetro? Ja, det är därför att det är så viktiga frågor. Det är ju ingen liksom, om man säger då, ska man ta nattvarden i en sån här stor kalk, eller ska man ha sån här särkalk som vi säger i Sverige, var och en har sitt lilla glas. Det är ju inte någon som börjar tugga fradga om jag säger, jag tycker man ska ha en gemensam kalk. Därför det är ingen kontroversiell fråga, men det här är tydligen då en enormt kontroversiell fråga. Och då kan man ju undra då, är forskarvärlden verkligen då så objektiv? För att man menar ju då att religionen, det är inte objektiv och all vetenskap ska då vara objektiv. Och då kan man undra, är forskarvärlden så objektiv? Ja, ett litet citat ur Nature som är en av de mest, man säger, meriterade vetenskapliga tidningarna. Då skrev en biolog för en tid sedan, flera år sedan, så här: även om alla fakta pekar mot en intelligent skapare är en sådan hypotes utesluten från vetenskapen därför att den inte är naturalistisk. Naturalistisk menar man att
man använder bara naturlagar för att förklara. Och han har helt rätt. Alltså det är så här att vetenskap, det handlar ju då om att man objektivt observerar den fysiska verkligheten och försöker förstå den, analyserar den och ställer upp modeller och lagar och så. Och då kan man inte inkludera övernaturliga förklaringar. Därför att det övernaturliga går ju inte att mäta definitionsmässigt. Och skulle man acceptera det övernaturliga i vetenskapen, då skulle vetenskapen bli väldigt svag. Den skulle alltså bli osäker. De slutsatser vi drar skulle vara osäkra. Så därför kan inte vetenskapen acceptera det övernaturliga. Och det är helt rätt. Jag är själv fysiker. Jag kanske inte har presenterat mig, men det spelar ju egentligen ingen roll vem jag är, eller hur? Det är ju det jag säger som spelar någon roll. Men jag är fysiker i min bakgrund då. Då är det ju så att vetenskapen utesluter det övernaturliga, och det gör fysiken också, och det måste den göra. Men det är inte en brist hos det övernaturliga. Det är en brist hos Gud. En brist hos vetenskapen menar jag. Det är inte en brist hos Gud, utan en brist. Gud har inga brister. En brist hos vetenskapen och inte hos Gud. Därför att det är så att vetenskapen kan inte studera det övernaturliga, och då måste man ju avstå från det, eller hur? Men det är ungefär om vi säger att du har en kikare. Studerar du bakterier med en kikare? Så här va? Du ser ingenting med en kikare. Jag menar, en kikare måste du titta på långt håll. Du kan ju inte titta en kikare och säga, jag ser inga bakterier, så jag tror inte att det finns bakterier. Och det är ju samma sak med vetenskapen. Om jag säger så här, mina vetenskapliga instrument kan inte se Gud, alltså finns inte Gud. Ja, men det är ju fel instrument. Vetenskapen är fel instrument för att se Gud. Precis som kikaren är fel instrument för att se bakterier. Utan om Gud finns eller ej, det är en trosfråga. Och det, vi kan inte bevisa att Gud finns. Vi kan inte heller motbevisa det. Men det finns väldigt andra sätt att komma fram till att Gud finns. När man till exempel tittar på frukterna. Jesus säger ju något intressant, att titta på frukterna. Se på frukten. Alltså att om man ser till exempel människor som får möta Gud, hur de förändras, vad de gör med sina liv. Jag menar, om vi ska ta ett extremexempel, ta Moder Teresa som blev kallad av Gud att resa till Indien och starta då ett hem för sjuka och döende. Du vet, när hon dog, det var ju en fantastisk människa, när hon dog, då ställde man in tv-programmen på indisk tv och spelade sorgmusik. Det säger väl lite, eller hur? Jag tror inte att det är så värst många ateister som spelar sorgmusik efter på det viset. Därför att hon drevs till denna kärlek till människor genom att hon hade fått möta Jesus, va? Och den kärlek som Jesus har. Så man kan säga, det som Bibeln förmedlar, det kan ju vara ett bevis på andra sätt utan att vara vetenskapligt. Men det är viktigt att förstå det här, alltså att han har ju rätt här när han säger att vetenskapen måste utesluta studier utav Gud, men vetenskapen kan inte utesluta Gud. Alltså en forskare kan bara säga, huruvida Gud finns eller ej, det kan jag inte uttala mig om. Vetenskapen är oförmögen att studera sådana saker. Men en forskare som säger, jag har kommit fram till utifrån min forskning att Gud inte finns, han ljuger antagligen, eller också är han kanske en dålig vetenskapsman. Och det leder ju ytterligare till då att det inte finns någon motsägelse. Vi kan ju också titta lite grann, om vi tar då svenska skolan. Då finns det något som heter LPO 94. Det är alltså sånt här styrdokument för svenska skolan. Det finns på Skolverkets hemsida. Du kan hitta det själv där. LPO 94. Saklig och allsidighet finns det då en avsnitt här. Och då står det så här. Skolan ska vara öppen för skilda uppfattningar och uppmuntra att de förs fram. Den ska framhålla betydelsen av personliga ställningstaganden och ge möjligheter till sådana. Låt oss stanna där. Om man nu ska få möjligheter till personliga ställningstaganden, då måste väl olika alternativ presenteras, eller hur? Annars så blir det ju som det sovjetiska politiska systemet. Det var fria val, men det fanns bara ett parti att rösta på. Men det var ju faktiskt så. Nämligen kommunistpartiet. Men jag menar, om det ska verkligen leva upp till det här, att eleverna ska ges möjlighet till personliga ställningstaganden, då måste man ju faktiskt presentera olika perspektiv på saker och ting.
Och det är klart, då kan man ju kanske säga, jo, det är sant det du säger, men det här med intelligent design och skapelsetro, det är ju inte vetenskap. Nej, det är sant att det är. Men då menar en del, och då hör det inte hemma, i varje fall inte på biologitimmar och fysiktimmar. Fast det är, tycker inte jag är riktigt sant, för det är ju så här att just de här frågorna, när vi studerar hur till exempel universum har uppkommit, det är ju väldigt, väldigt svåra saker att studera. Och man kan säga att det ligger ju i vetenskapens utmarker. Det är nästan omöjligt att dra säkra slutsatser. Om vi går tillbaka till före Big Bang, eller allra första, oändligt korta ögonblicket. De lagar, naturlagar som rådde då, känner inte vi till överhuvudtaget. Och det är inte ens någon säkert att vi någonsin kommer att kunna på något sätt få kunskap om detta. Och då kan man väl ändå säga att en viss ödmjukhet kan ju då vara på sin plats. Det är ju liksom en annan sak att kanske ha en massa elektriska motstånd och mäta ström och spänning och konstatera då att förhållandet mellan spänning och ström är konstant i omslag. Det är ju liksom lite lättare, va? Men när vi börjar diskutera varifrån allt kommer så är det ju inte lika lätt. Och inom sådana områden där det är svårt att upprepa till exempel det man studerar, så kanske det vore rimligt att man även tillät då att även andra sätt att se det hela på åtminstone nämndes. Det är ju så att Sverige är ju ett litet land. Välkommen till det lilla landet. I England brukar man säga att Sverige är ett så litet land så det får bara plats en åsikt i taget. Och det är den åsikt som SVT och SR och Dagens Nyheter för fram då. Och det är så du ska tycka, annars är du en ond, hemsk människa om du inte tycker det. Så jag är en väldigt ond och hemsk människa med andra ord. Men jag menar, ett exempel är då, jag studerade under en, läste då en bok som används i England om evolution och biologi. Den hette, fantastisk titel på boken, den hette Biology, biologibok, ganska enkel titel alltså. Men då hade de ett avsnitt där om livets uppkomst och det var intressant. Då presenterade de fem olika möjligheter. En var livet har kommit till jorden utifrån rymden. Det är många som tror idag. Faktiskt till och med Richard Dawkins börjar sväva på målet och har erkänt att det är en möjlighet. En annan möjlighet är då att liv uppkommer hur som helst, alltså spontant överallt i naturen. Det är ju ingen som tror idag. Det trodde man på 1800-talet dock. Det kallas uralstring. Det är ju i stort sett bevisat att det inte är så. Men jag menar, det är ändå en möjlighet. Och så hade man en möjlighet att en övernaturlig skapare har skapat livet. Därför ska man räkna upp alla möjligheter. Ska man vara fullständigt förutsättningslös, då måste man ju ha med den möjligheten också, eller hur? Att vara fullständigt förutsättningslös, det betyder att ha med alla möjligheter. Så fort du utesluter en möjlighet för att du tänker att så kan det inte vara, ja, men då är du inte förutsättningslös. Hur vet du att det inte kan vara så? Det kan du väl inte veta, eller hur? Det är bara vad du tror. Och sen hade de naturligtvis då alternativet det vi kallar biokemisk evolution, alltså det som de vanliga läroböckerna säger då, att livet har uppkommit då genom kemiska processer på olika sätt då. Men det intressanta i den boken var då att när de redogjorde då för skapelsetanken, det var jättebra skrivet. Alltså om de hade bett mig beskriva skapelsetro, jag hade inte kunnat göra det bättre. Men när man ser i många svenska läroböcker, ibland nämner de ju skapelsetro. Ja, men jag tror ju inte så. Jag känner inte en enda skapelsetroende som är så dum i huvudet så att de tror det som de säger. Så man ser det en väldig skillnad på objektivitet i olika länder. Och tyvärr, vi har ju alltid varit så stolta över vår yttrandefrihet i Sverige. Den är allvarligt beskuren fast folk inte märker detta. Och det är klart, är man politiskt korrekt så märker man ju inte det. För det är ju alltid tillåtet att framföra det som är politiskt korrekt. Ja, det finns väldigt mycket att säga om det här. Och det finns väldigt många sätt att liksom närma sig själva. Nu är det ju så här att det här är ett väldigt stort ämne. Och du förstår säkert att jag kan inte redogöra för intelligent design på 2x45 minuter. Då skulle vi behöva ha jag skulle kunna hålla på i 100 lektioner. Och då skulle jag ändå ha mer att säga än jag har sagt. Men då har vi de goda nyheterna, nämligen att det där känner du igen som en URL, en internetadress. Jag har ju sett mer ljusstarka projektorer, men
Ni hittade den i källaren, sa ni, va? Ja. Hur som helst. Jag har en hemsida ganska stor. Det är flera tusen sidor. Och den handlar då om bland annat sådana här frågor. Men också om kristen tro och allt möjligt annat. Lite aktuella saker och så. Men jag menar, om du skulle vara intresserad av det här, alltså tycka att du vill veta mer, då kan du hitta väldigt mycket där. Eller om du träffar någon kanske som har frågor och sådär. Och jag har en sån här textsökningsfunktion, så jag menar, det är ju många sidor, men man kan alltså leta på ord då, va, så att man kan hitta det man eventuellt behöver. Ja, så det var det. Då tänkte jag gå in lite grann nu på det här med intelligent design då. Och då tänkte jag utgå från, det finns ju som sagt många sätt att närma sig det här. Och jag tänkte utgå då från tre påståenden om intelligent design som ofta görs av ateister då, va? Låt mig innan jag gör det försöka förklara, vad är intelligent design? Det kan ju vara bra att veta, eller hur? Du förstår ju säkert vad det är, intelligent design. Det betyder att någon intelligens har designat, konstruerat någonting, va? Och i det här fallet kanske då universum och livet och så vidare då, va? Och då är en fråga man kanske ställer sig, vad är skillnaden mellan det man brukar kalla skapelsetro och intelligent design? Ja, alltså på sätt och vis är det ingen skillnad, därför att båda talar ju om att det finns en intelligens bakom allting, som vi kan kalla för skapare då, eller intelligens eller designer eller någonting sånt, va? Skillnaden är bara att om man tänker sig klassiskt kristna som då kanske pratar med någon och så säger då en ateist, hur vet du att Gud har skapat dem? Och då säger den kristne, ja, det står i Bibeln. Och då upphör ju kommunikationen, därför att Bibeln är ju ingen auktoritet för en ateist, eller hur? De kunde lika gärna säga, det står i Pippi Långstrump i Söderhavet, sidan 37. Det skulle vara lika mycket auktoritet för en ateist. Det är ju självklart, eller hur? En ateist tror ju att Bibeln är påhittad av människor, och det betyder ju ingenting det som står där. Men, så det betyder alltså att skapelsetro, det bygger liksom på att du måste tro först, och sen kan du acceptera det. Och därför så blir ju det på något sätt väldigt introvert, alltså att det är svårt att kommunicera med andra människor annat än andra kristna då. Och många kristna nöjer sig med att bara prata med andra kristna. Men intelligent design, det är egentligen bara ett annat sätt. Man kan prata om ungefär pedagogik, va? Det är en pedagogisk metod att förmedla egentligen samma kunskap. Därför att intelligent design säger ungefär så här, att mycket talar för att det finns en designer bakom allting. Om vi tar till, jag kan bara ta ett väldigt kort exempel. En jumbojet, det vet du, stort jumboflygplan, va? Det är ju rätt komplicerat, eller hur? Men det är ju till och med tv-skärm, man kan titta på film, och det är hur mycket som helst, va, eller hur? Och den innehåller, det var något program jag såg på Discovery, det handlade om att skrota stora maskiner, och då skrotade de gamla jumbojets. Och då, enligt det programmet, så bestod en jumbojet av 5 miljoner delar. Alltså om man skruvar isär den i minst, inte skär sönder den, utan bara skruvar isär, så är det ungefär 5 miljoner delar. Sladdar och muttrar och vickor och allt sånt där, va? Det är ju 5 miljoner delar. Det är ju rätt mycket, eller hur? Mm. Men om vi tittar på en cell. Hur många delar består den utav då? Ja, den består utav ungefär 1 miljard proteiner och enzymer. Det är naturligtvis lite olika för olika celler. Men om man slår upp i en lärobok så brukar det stå någonting sånt. Cirka 1 miljard. Proteiner och enzymer. Alltså 1 miljard delar då, va? Och de samverkar. Det är en oerhört komplexa processer som sker inuti en cell tillsammans då, va? Och det är klart att då undrar man ju då, kan någonting så komplicerat uppstå av sig självt utan en styrande intelligens? Ja, en del tror att det kan det givet väldigt, väldigt lång tid. Alltså under väldigt, väldigt lång tid så skulle kanske någonting sånt här uppkomma. Problemet med livets uppkomst är nämligen att det kan inte uppkommit, alltså de första stegen i små, små steg. Det måste uppkommit pangbom bara. Därför att en sån här gradvis förändring, det kräver ju på något sätt att det finns minnesmekanismer som RNA eller DNA eller någonting sånt då, som kan komma ihåg ett steg
och sen kanske förändra det lite gradvis. Och det är ju ett jätteproblem. Livets uppkomst har vi överhuvudtaget inget svar på. Det finns en film som har kommit ut nyligen som heter Expelled. Ganska intressant film. Det är gjord i Hollywood, så det tror jag det är en av de mest populära dokumentärfilmer som någonsin har visats i USA. Den går för fulla hus. Den kommer aldrig att visas i Sverige, men jag har skaffat ett exemplar av den. Och den handlar egentligen om hur man som forskare blir utesluten ur forskarsamhället om man då uttalar att man då på något sätt tror på en intelligens som är involverad. Har man kommit tillräckligt långt, då kan man klara sig. Så till exempel Francis Collins, som är chef då för ett av de största biologiska forskningsprojekten någonsin, Hugo-projektet, där man har kartlagt människans genom, han är ju troende kristen. Och han kan säga såna här saker, för det vore ju liksom inte trovärdigt att sparka honom då. Det skulle ju slå tillbaka mot ateisterna själva. Men om du inte har kommit så långt, va, i din karriär, då är det farligt alltså. Och du riskerar då att inte bli ordinarie, eller tenure som det heter i USA. Och det, filmen visar många exempel. Men då är Richard Dawkins med här. Och han är ju den argaste av alla arga evolutionister. Hylland Eriksson tror han heter, en norsk professor i något sånt där socialantropologi eller något liknande. Han är socialdarwinist, så han tror ju på Darwin och så. Inte på Darwin, men på darwinismen. Och han brukar kalla Dawkins för ultradarwinismens svavelpredikant. För han menar alltså att Dawkins predikar darwinismen med ungefär samma glöd som gamla testamentets profeter predikade Herren Jehova. Och det ligger mycket i det, va? Men som någon sa om en svensk professor i filosofi som heter Ingmar Hedenius. Det var ju för att ni var här i Sverige, men var på 50-talet. Och han hade ett väldigt inflytande när han var ateist. Och då brukar man säga om honom, för han var också jättearg. Och så sa man så här: det finns ingen gud och Ingmar Hedenius är hans profet. Det sa faktiskt ganska mycket. För han var ju, jag menar, han predikade att det finns ingen gud, ungefär som att det fanns en gud som han företrädde då, nämligen guden att det inte finns någon gud. Ja. Richard Dawkins då i alla fall, som är väldigt, man säger, ganska aggressiv, kan vara oerhört otrevlig. Alltså de flesta människor är rädda för honom alltså. För han har en sån utstrålning. Men i den här filmen är han intervjuad och jag har aldrig sett honom så skakad alltså. Och han erkänner där, det har jag aldrig hört honom, jag har ju läst det mesta han har skrivit. Han erkänner där, vi har ingen aning om hur livet uppkommit. Ingen som helst aning. Och han säger till och med, och det kan ju vara så att livet har kommit till jorden utifrån rymden. Det har han skrattat åt för 10 år sedan. För det var nämligen en åsikt som Francis Crick hade, en av DNA-spiralens upptäckare. Och det har ju Dawkins skrivit om då och förlöjligat. Men det är det att allt eftersom tiden har gått har vi mer och mer förstått hur fantastiskt livet är. Och då blir det ju allt svårare att förklara hur kan någonting så komplicerat uppkomma av sig självt. Och självklart, jag respekterar ju den som trots detta tror att ja, givet väldigt lång tid så kanske ändå det omöjliga kan ske. Att det kan ha uppkommit liv då. Men jag begär faktiskt att bli respekterad då för min åsikt. Och det är det som är det intressanta. Den respekteras inte alls i Sverige. Om du har en sån åsikt. Ja, jag har varit med i några radioprogram. Till och med en gång då fick jag prata en kvart utan att bli avbruten nästan i radion. Det är ju fantastiskt, eller hur? Det är man ju inte van vid. Ofta är det liksom, jag skulle debattera intelligent design i P4 en gång. Och då var det en fysiker som ateist och så jag då. Och det var ungefär så här, jaha, berätta nu vad din ståndpunkt är, sa den här. Ja, jag heter, och så först skulle jag berätta, vem är du och vad är. Ja, jag heter Christer Renard och jag tänkte prata om intelligent design. Och intelligent design är, jaha, det var väldigt intressant, sa den här hallåmannen. Vad tycker du då, Börje, som han hette då, va? Så vi skrattade ju båda två efteråt. Det var ju ingen lyssnare som kunde begripa någonting överhuvudtaget. För vi fick aldrig säga vad vi tyckte någon av oss. Och det är ju tyvärr den här som vi säger då, snuttifieringen. Det har ni säkert hört uttrycket. Att man liksom, allting ska gå så fort. Va? Men då hinner man ju inte säga något väsentligt. Det som är väsentligt tar sin lilla tid att säga. Så som sagt, så intelligent design, det är egentligen detta då att
när vi tittar då på universum, vi tittar på livet och kanske också de olika organismer som finns, så ser vi ju en sån anmärkningsvärd komplexitet. Så att det måste ju åtminstone vara tillåtet att ställa sig frågan, kan detta verkligen uppkommit av sig självt? Utan att bli idiotförklarad. Min kusins dotter, hon läste till läkare, fast hon hoppade av sen, som är journalist nu. Men hon hade en viss nytta av sina läkarstudier, för att hon är journalist på Dagens Medicin. Så det var en väldigt bra kombination för henne. Men då när hon läste medicin då hade hon på väggen det här, heter citronsyracykeln, om det kanske någon som är läkare här så vet ni vad jag talar om. Det är en massa kemiska reaktioner som sker då i cellen och som har med, ja, jag kan ju inte det där, men energiproduktionen att göra på något sätt. Och det är otroligt komplicerat, va. Och då sa hon till mig, jag var inne i hennes rum då, så sa hon, jag frågade, jaha, jo, då berättade hon lite, sa hon. Och det är klart, sa hon, när jag ser det här, alltså jag har ju väldigt svårt att tro att någonting så här skulle kunna uppkomma av sig själv. Och det har jag också, om jag ska vara fullständigt ärlig. Och det försöker jag vara då. Så det vet du ungefär lite grann vad intelligent design. Det handlar alltså mer om att se själv, titta på universum, titta på livet och säg sen, talar inte det för att det måste finnas en designer? Men egentligen så är det ju naturligtvis en form av att man talar om en skapare. Nu behöver ju designen inte vara Gud. Därför intelligent design tar inte ställning till vem som är designen. Intelligent design säger bara att det måste finnas en intelligens bakom. Men det kan ju vara något annat. Det kan ju vara, om vi tänker så här, att det finns ett annat universum. Och där finns det varelser som har funnits i biljoner år. Och de har utvecklats så långt så att de är så mycket intelligentare än vad vi är. Så att de kan till och med framställa universum i sina laboratorier. Och då har de framställt vårt universum på ett visst bestämt sätt. Så att det ska uppstå liv där. Det, alltså jag tror inte att det är så, men jag menar, intelligent design, man behöver inte tro på en viss gud, utan det handlar mest om att tillvaron är så fantastisk så att finns det inte någonting bakom. Och sen är det upp till var och en av oss att avgöra vem detta någon är då. Och jag håller ju lite på att det är den gud som uppenbaras i Bibeln. Det är min tro. Tre påståenden om intelligent design som ofta ateister kommer med. Och då ska vi diskutera dem då. Första är, intelligent design påstår sig vara vetenskap. Men intelligent design är inte vetenskap. Alltså är det falsk vetenskap. Jag menar, om det påstår sig vara vetenskap men inte är det, då ljuger man ju, eller hur? Alltså hör inte intelligent design hemma i debatten, i en seriös debatt. Men då är det så här att, enligt min mening, intelligent design är inte vetenskap. Intelligent design påstår sig inte vara vetenskap. Ateisterna påstår att intelligent design påstår sig vara vetenskap. Hänger ni med? Det blev komplicerat det där. Men intelligent design är inte naturvetenskap och gör inte anspråk på att vara det. Och det kan inte vara vetenskap. Varför då? Jo, för att så fort man blandar in någonting övernaturligt så har man ju lämnat vetenskapen. Men den viktiga frågan är inte om intelligent design är vetenskap, utan vad är den viktiga frågan? Nu vill jag ha ett svar här. Den viktigaste frågan är inte om intelligent design är vetenskap eller ej, utan det är om intelligent design är bra, fantastiskt. Här har vi en man med uppenbarelse. Nej. Ja. Men det håller ni väl med om. Det viktiga är ju om någonting är sant eller ej. Vi säger att du ska gifta dig. Kan man bevisa vetenskapligt att någon älskar en annan människa? Kan man mäta sann kärlek, tror du? Liksom en visa det här, njar, går dit, va? Det är liksom 13,5 kärleksenheter. Nej, sann kärlek går inte att mäta, va? Sexualitet kanske går att mäta, men det är ju bara en del av kärleken, eller hur? Mellan man och kvinna. Men, och det är ju så då att det finns mycket som inte går att mäta. Men det kan ju ändå vara sant att den du ska gifta dig med älskar dig, eller hur? Det kan ju faktiskt vara sant. Och vilket är viktigast?
om det går att mäta att någon älskar dig eller att den personligen verkligen älskar dig. Vilket är viktigast för dig? Ja, det är ju självklart, eller hur? Och det här är ju någonting väldigt intressant, för det som att folk i Sverige inte tänker på det. Jag var och föreläste på Linköpings universitet och då drog jag så här och så sa jag just ungefär så här. Men det är mycket viktigare och en annan fråga, nämligen om intelligent design är, och det var en massa professorer, det var 350 personer där. Salen rymde 150. Det stod folk längs väggarna, SVT var där och filmade och Sveriges Radio och alla reportrar. Det var rätt kul. Men i varje fall, och då sa jag det att, men det finns en viktigare sak och det är om intelligent design är, och så väntade jag en stund va? Och så sa jag då, om det är sant eller ej. Och jag såg bland publiken, ingen hade någonsin tänkt den tanken, att det kunde vara viktigt om det var sant eller ej. Utan det är så i den här, man säger, ateistiska världsbilden då, va? Att det är viktigare att någonting är vetenskap än att det är sant. Förstår du? Jag brukar ta en liknelse som är ganska bra. Det var en kväll i en stad. Och så var det en man då som låg och letade på gatan efter någonting. Det var en gatlykta som lös här och han låg och letade där. Och så kom en annan man förbi och frågade, vad letar du efter? Ja, jag har tappat mina nycklar. Jaha, sa den här, jag ska hjälpa dig att leta. Du minns inte exakt? Jo, sa han, då pekade han ut i mörk. Det var där ute jag tappade dem. Ja, men varför letar du här då? Ja, men det är så mörkt där ute. Visst tycker vi att det är rätt korkat, eller hur? Ja. Men vad är det jag syftar på? Jo, då tänker jag så här att den här gatlyktan, det är ungefär, du vet, vi har ju ett intellekt, eller hur? Vi har en intelligens. Och intelligensen, den lyser ju upp ett område. Alltså, det vi kan förklara, det är ungefär det som intelligensen lyfter upp. Det som vi kan förklara med vårt intellekt. Och det är ju en hel del vi kan förklara med vårt intellekt. Jag menar, den här mikrofonen bygger på intellektuell kunskap. Elektronik, och det är ju jättebra. Men det är på något sätt som att människor idag, när de letar efter sanningen, då måste den finnas där intellektet lyser upp. Men tänk om sanningen finns där ute då? Där uppenbarelsen kanske finns. Men det kan inte intellektet uppfatta. Och då blir det ju faktiskt så att vad man säger då, det blir ju då att vetenskapen, den är verkligare än verkligheten själv. Men så är det ju inte. Vetenskapens uppgift är ju att undersöka verkligheten förutsättningslöst, utan några förutfattade meningar. Vetenskapens uppgift är inte att först tala om hur verkligheten är och sen börja leta under den gatlyktan, eller hur? Utan den viktigaste frågan är naturligtvis om intelligent design är sann. Tänk om det finns en designer som har skapat allt. Då spelar det ju ingen roll vad du och jag tycker, eller hur? Varför är du kristen? Jag kan tala om varför jag är kristen. Varför blev jag kristen när jag läste Bibeln? Jo, för att jag blev övertygad om att det var sant det som står i Bibeln. Jag blev övertygad om att Jesus Kristus sitter på Faderns högra sida och ber för mig. Bland annat. Han ber för dig också. Men nu var det mest mig jag tänkte på. Så det handlar ju trots allt om sanning, eller hur? Det handlar ju inte om våra åsikter. Om Gud finns, då finns han ju. Även om inte en enda människa tror på honom, så finns han ju ändå, eller hur? Om han finns. Och om Gud inte finns, då spelar det ingen roll om varenda människa ligger på sina knän och ber. Så finns det ingen som hör något, eller hur? Utan det handlar ju om sanning. Finns Gud eller finns inte Gud? Jag är helt övertygad om att Gud finns. Men det är ändå en sanningsfråga. Och det är samma sak. Finns det en designer, någon som har skapat? Ja, det kan vara sant och det kan vara falskt. Men det kan mycket väl vara sant. Speciellt med tanke på hur fantastisk skapelsen är. Hur många här har sett någonting uppkomma ur ingenting? Alltså, det var absolut ingen så woof, så står det en bil där. Räck upp en hand. Så ska jag säga, lögn är en synd, ska jag säga till dig då. För det är ingen som har sett, eller hur? Men, vad säger Big Bang? Jo, det fanns ingenting. Och Big Bang-teorin säger till och med, det fanns inte bara ingenting. För du tänker så här, ja, då fanns det ett tomrum och så plötsligt så uppstod någonting. Nej, Big Bang-teorin säger, det fanns inte ens en gång ett tomrum. Kan du tänka dig att det inte ens en gång finns, det är så tomt så det inte finns ett tomrum ens en gång. Och det fanns ingen, i tiden fanns inte heller, säger Big Bang-teorin. Utan tiden uppstod vid Big Bang. Det är alltså vad vetenskapen säger och tror.
Och det har faktiskt teologerna vetat i alla tider. Den judiske rabbinen Nachmanides som levde i Spanien, nu kommer jag faktiskt inte ihåg om det var 1200-talet något sånt där. Han, när han läste första raderna i första Mosebok, och vem kan läsa hebreiska bättre än en jude, tror du? Ingen, eller hur? När han läste de där raderna, första raderna där, då skrev han så här, alltså då för länge länge sedan, att de här verbformerna tyder på att innan Gud skapade fanns ingen tid. Det skriver Nachmanides. Och det har vetenskapen kommit på då 700 år senare. Förstår du? Det är ganska fantastiskt. Mm. Så ID är inte vetenskap, och därför uppträder inte ID under falsk förklädnad. ID säger klart och tydligt, det är inte vetenskap, men frågan är, tänk om det är sant? Tänk om det faktiskt är så? Så det är det första. Då är vi av med det. Sen kommer nästa. Det finns ingen framstående forskare som tycker sig se en designer. Alltså är det värdelöst. Utan de enda som tror på en designer är okunniga idioter. Så säger han Richard Dawkins som jag nämnde förut. Han har skrivit massa böcker, och han brukar säga så här, att om en person inte tror på evolutionen, då kan man vara säker på att den personen antingen är dum i huvudet, alltså ointelligent, korkad på ren svenska, eller okunnig, eller fanatisk, alltså så han inte bryr sig om vad som är sant utan bara fanatisk, eller, och han skriver faktiskt, är ond, wicked, alltså ond, va? Så vilket är du? Ja, vad heter han, Dawkins? Han har en svensk lillebror som är professor i Uppsala som heter Dan Larhammar. Och vi har mötts i några debatter, han och jag. Och vid en sån debatt, då frågar jag just honom. Vad anser du om mig? Är jag okunnig? Är jag korkad? Eller är jag fanatisk? Eller är jag ond? Och det ville han ju inte svara på. Han menar att det är, han tyckte inte att jag var något av det då. Men det är klart, det kanske han gör ändå. Men det är ju inte så politiskt korrekt kanske att säga det offentligt då. Men det finns alltså mängder av framstående forskare. Jag nämnde Francis Collins förut. Han är chef då för HUGO-projektet, Human Genome. Det är alltså där man har kartlagt människans arvsmassa, gener, DNA. Och det har ju pågått under rätt lång tid. Det har varit totalt involverade tiotusentals forskare. Det är ett av de största forskningsprojekten inom biologi. Man har använt superdatorer, extremt geniala programmerare som har gjort program för att kunna... För när man gör såna här DNA-analyser, då får man bara bitar av genomet. Och sen måste man passa ihop det, för det är ju jättelånga strängar egentligen, va? Och då är det jättesvårt att passa ihop de här bitarna. Ingen människa skulle kunna göra det, utan det är superdatorer som står och räknar. Och du vet, en superdator, den gör, om du ska känna lite hur, känna dig värdelös. Om vi säger att hur många additioner skulle du kunna göra under ditt liv? Om vi säger att du ska lägga ihop sjusiffriga tal. 1,38752 plus 2,9652. Ja, det tar ju kanske en minut eller två minuter, eller hur? Och så säger vi att du sitter 8 timmar om dagen. Och så har du då fem dagar i veckan. Och så jobbar du från att du är 20 till du fyller 65. Och har semester en månad varje år. Då hinner du naturligtvis göra ett antal sådana additioner. Men det gör alltså en dator på ungefär... Ja, mindre än en miljarddel sekund. Förstår du? Alltså en superdator gör en människas livsverk när det gäller beräkningar på kanske en miljarddel sekund eller kortare. Känner du inte lite knäckt nu? Eller hur? Ja, men det är faktiskt så. Men å andra sidan så kan du ju trösta dig med att en dator är ju samtidigt väldigt korkad. För den kan inte dra några vettiga slutsatser. Det är ju programmen som kanske vi har skrivit då som får den att göra det. Men hur som helst, man använder alltså enorma superdatorer, och då har man kommit väldigt långt på den här vägen. Men han säger då så här, han har skrivit en bok som handlar om hans tro då, va? Och han pratar då, den heter The Language of God, alltså Guds språk. För du vet att i DNA, det är koder, det är liksom en massa sådana här nukleotider då, CTAG, va, och de är i olika ordning, och så kodar de för olika aminosyror.
Och då sätts det samman de här aminosyrorna i långa strängar efter den koden som finns. Och då får man proteiner och enzymer som är grunden då, och även andra saker, som är grunden då för livet. Som gör att allt som ska ske, sker i dina celler. Kommer du ihåg, det var 1 miljard byggstenar. Vet du hur många celler du består av då? Ja, ungefär 100 miljoner celler består din kropp av. Och var och en av dem innehåller 1 miljard byggstenar. Alltså en jumbojet, den kan ju slänga sig i väggen, eller hur, jämfört med dig. En enda cell hos dig är ofantligt mycket mer komplicerad. Och du som individ, rent biologiskt bara, inte andligt och så, bara biologiskt. Du är mer komplicerad än något mänskligt konstruerat är. Om du tar någonting jättekomplicerat, ett hangarfartyg, du har 6000 besättningsmän ungefär. Och det är massa flygplan, det är otroligt komplicerat. Du är miljoner gånger mer avancerad än ett hangarfartyg. Därför alla cellerna i din kropp, de är 100 miljoner cellerna, 100 biljoner kan man säga också. De måste ju samverka, eller hur? Så alla de måste samarbeta. Det är ju helt fantastiskt. Bara, jag känner nästan, jag kommer att dö när som helst. Det här kan ju inte fungera, eller hur? Det är så komplicerat så jag borde ju dö om 5 sekunder. Känner du inte så själv? Ja, visst är det ett mirakel. Tycker du inte det? Jag tycker det är ett mirakel. Men du kanske har större krav än jag. Ja. Men i varje fall. Francis Collins då. Han berättar här hur han var ateist som ung. Och då börjar han som läkare. Han har en läkarbakgrund. Sen bytte han över då till forskning så småningom. Och då satt han vid en dödsbädd. Och då frågar den här döende patienten: vad tror du på, doktorn? Och då börjar han fundera. Vad tror jag på? Och då skrev han så här: jag var tvungen att erkänna att den vetenskap som jag älskade så mycket var oförmögen att besvara frågor som: vad är livets mening? Varför är jag här? Varför fungerar matematiken? Hur kan det komma sig att matematiken kan beskriva den värld vi lever i? Det är ett jätteproblem. Om universum hade en begynnelse, vem skapade det? Varför är universum så speciellt så att det tillåter liv att existera? Det kräver väldigt exakta naturlagar. Låt mig ta ett litet exempel på det. Du vet, en väteatom, det består av en proton och runt där snurrar en elektron. Det vet du, eller hur? Det har du lärt dig i skolan. Och det är väteatomen. Sen, alla atomer är ungefär uppbyggda på lika sätt. Nästa grundämne är helium, då finns det 2 protoner och så 2 elektroner runt. Och litium, då är det 3 protoner och 3 elektroner och så blir det mer och mer. Syre, det är 8 protoner. Sen finns det neutroner också. Också 8 elektroner och så vidare. Och det är det som bygger upp allting. Och då är det så här att elektronen då, va? Vad är det som håller ihop elektronen? Varför snurrar den runt atomkärnan? Varför åker den inte iväg så här? Jo, därför att atomkärnan är positiv och elektronen är negativt laddad elektriskt. Och du vet, olika laddningar attraherar varandra. Det är som pojkar och flickor ungefär, va? Man kan ta en enkel modell. Och lika laddningar repellerar. Fast det får man väl inte säga idag kanske i Sverige. Men hur som helst, olika laddningar attraherar. Men då är det så här, då var det en forskare på 1940-talet som heter Dirac, Paul Dirac, Nobelpristagare i fysik. Han funderar så här: vad skulle hända om elektronen hade haft lite mer elektrisk laddning eller lite mindre elektrisk laddning än vad den har? Elektronen har 1,602 gånger 10 upp till minus 19 ampere sekunder. Så mycket elektricitet innehåller en elektron. Men vad skulle hända om den hade lite mer? Och då fann han till sin stora förvåning, när han räknade på det här, att om elektronen skulle ha 5% mer elektricitet i sig, eller 5% mindre elektricitet, då skulle inga kemiska föreningar kunna existera. Och du förstår ju att livet är ju kemiska föreningar, eller hur? Vilken tur att elektronen fick rätt laddning när den skapades, eller uppstod av en slump, eller hur? Vilken rackarns tur. Och det här har ju lett då till att forskare har börjat undersöka fler och fler sådana här som man kallar naturkonstanter då. Och då visar det sig att alla de här naturkonstanterna är kritiska. Om du ändrar en av dem,
det minsta, så får vi ett universum där liv inte kan existera. Och då är ju frågan, om ett universum nu kan uppstå av en slump ur ingenting. Ingen av oss hade ju sett något som uppkommer ur ingenting. Men låt oss säga att det uppkommit ur ingenting. Och det är slumpmässigt. För att om det inte är slumpmässigt, då måste det finnas en designer, eller hur? Men varför skulle ett sånt universum få sådana speciella egenskaper på alla naturlagar och allting så att liv kan existera? Det är det han menar här, Francis Collins. Och när han börjar fundera över detta, varför har människan en moral? Det ledde till att han fann Gud så småningom. Och det måste man väl ändå säga, han är chef för ett av de mest avancerade biologiska forskningsprojekten i mänsklighetens historia. Påståendet var, det finns inte en enda framstående forskare som tycker sig se en designer. Stämmer det alltså? Nej, det är fel. Det är fel, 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 fel. Det kan inte vara mer fel än vad det är. Det är ren lögn, och de här ateisterna, de drar sig inte för att ljuga dig rakt i ansiktet. Och de låter alltid väldigt självsäkra också. Och nu ska jag berätta, när jag nämnde de här naturkonstanterna, då var det två stycken forskare som hette John Barrow och Frank Tipler. De har sammanfattat i en bok alla de här, typ elektronens laddning, 5% hit och dit, så kan inga kemiska föreningar existera. Och det finns hundratals sådana sammanträffande. Då har de sammanfattat i en bok på 726 sidor. Kan gärna läsa den. Den heter The Anthropic Cosmological Principle. Men det intressanta är, båda de forskarna var ateister. När de hade skrivit boken var båda forskarna kristna. Vad säger de om det? De hade blivit övertygade om att det måste finnas en designer. Därför att det var så fantastiskt att universum var så speciellt. Och nu ska jag läsa vad en av dem säger här. Det är Frank Tipler. Han skriver så här. När jag började min karriär som kosmolog för ungefär 20 år sedan. Kosmolog, de sysslar med universum och sånt då. Var jag övertygad ateist. Jag kunde inte i min vildaste fantasi föreställa mig att jag en dag skulle skriva en bok. Vars uppgift är att visa att den judisk-kristna teologins centrala dogmer är sanna. Det finns ingen framstående forskare som tycker sig se en designer. Ja, som sagt, man kan inte ha mer fel än så. Så att, nu hinner jag inte, men jag menar, jag skulle kunna berätta, jag skulle kunna stå i timmar här och ta exempel från framstående forskare. Jag nämnde ju förut till exempel Isaac Newton, en av de allra främsta. En annan är Albert Einstein. Han var inte personligt kristen, men han pratade väldigt ofta om att bakom universum finns ett överlägset intellekt. En överlägsen intelligens. Och det är ju en form av intelligent design, eller hur? Att tro att bakom allting finns en intelligens. Det är inte slumpen, det är en intelligens. Och han upplevde att när han då gjorde sina upptäckter, då upptäckte han också mer av hur den här intelligensen, som han ofta kallade för Gud. Han sa ibland, en gång så här att jag vill veta hur Gud tänkte när han skapade universum. Och du vet, Albert Einstein, han var inte precis så där direkt dum i huvudet, om man säger. Det kanske jag har fattat vid det här laget, eller hur? Han var verkligen inte dum i huvudet, utan, och jag kan ta ett exempel på det. Nämligen då att 1905, bara för att du ska förstå, det kallas Einsteins gyllene år. Då jobbade han som patentingenjör av tredje graden på patentverket i Bern i Schweiz då. Och det är en ganska låg befattning, och satt och granskade patentansökningar då. Men samtidigt så satt han och filade på olika fysikaliska teorier som han skrev ner då på sin arbetstid. Det var ju fusk egentligen. Han var ju betald för att granska patent, men det här gjorde han i smyg. Och det berättas då att när chefen kom, då stoppade han ner de här grejerna i lådan och låtsades granska patent. Ungefär som en del av er säkert gjorde när ni gick i gymnasiet och mamma kom in och trodde att du läste läxor. Så stoppade du ner den där boken du höll på med och så låtsades du läsa läxor. Ja, du har ju aldrig gjort så, men du har säkert hört talas om att det finns någon som har gjort så i alla fall. Jo, men det fantastiska var, under det året så skrev då Einstein 4 ganska korta artiklar, bara några sidor var. Och skickade in dem till en fysikalisk sån här vetenskaplig tidning som heter Annalen der Physik. Det var en av de finaste tidningarna då, svårast att bli publicerad i.
I de här artiklarna fanns inte, det fanns en enda källa i alla fyra artiklarna. Du vet ju vad källa är, eller hur? Att när man håller på med vetenskap, när man då citerar, man måste ju citera folk som stöd för det man säger. Och då måste man ju ange exakt vilken bok och vilken sida, det kallas ju då för vad källförteckning. Han hade bara en enda sån här citat. Och då kan man undra, varför hade han inte fler citat då? För normalt blir man underkänd om man inte har en massa citat. Jo, det var väldigt enkelt. Ingen människa hade någonsin tänkt de tankar han tänkte. Och då fanns det ju ingen att citera, eller hur? Förstår du? Nej, det är lite svårt att ha citat då. Ja. Och det fantastiska är då, det kallas då Einsteins gyllene år. Och det fantastiska då är alltså att de flesta fysiker idag anser att var och en av de här fyra artiklarna var värd ett Nobelpris. Det är inte så pjåkigt av en ensam, han hade inte kontakt med andra fysiker ens en gång. Och sitta på sitt lilla kontor och på fritiden så att säga i skymundan skriva fyra artiklar som innehåller fullständigt nya och banbrytande tankegångar och som var och en är värd ett Nobelpris. Ingen människa har någonsin gjort någonting sånt, varken förr eller senare. Eller hur? Och de tankarna han förmedlade där kom att för alltid förändra hela vår syn på universum. Förstår du? Och han talade gång på gång på gång på gång om att det fanns en designer. Eller alltså en intelligens bakom. Så, som sagt, jag hoppas att jag har lyckats förmedla detta då till dig. Och då kommer vi till det tredje påståendet. Och det här är kanske det allra viktigaste. För det handlar faktiskt lite grann om moral. Och det här är ju så viktigt när vi pratar om de här sakerna. Här har jag, det är en resolution i Europaparlamentet. Resolution nummer 1580-2007. Och det är en ganska intressant resolution. För där begär man att evolutionsteorin ska förklaras vara en av grundvalarna för den europeiska unionen. Och att alla andra tankegångar ska alltså kanske inte förbjudas, men förklaras vara falska i varje fall. Ja, alltså det är ju makalöst. Och det är ju då militanta ateister som står bakom det. Det roliga var ju då att Polen, som ju är med där, det här gick ju inte igenom, därför att Polens delegat begärde ordet och så sa han det. För han begärde alltså att evolutionsteorin, det ska vara en av grundvalarna för Europeiska unionen. Och då sa delegaten i Polen, ja, jag kan ju nämna det att den stat som förtryckte oss i 50 år och som mördade tiotusentals polacker, ja, egentligen ännu mer, förmodligen hundratusentals polacker, alltså Sovjet då, va? De hade just evolutionen inskriven i sina grundvalar, för det hade de. Och då liksom kom debatten av sig, om man så säger. Och det hela föll, va? Men det intressanta är, du kanske har hört det, att ska man ljuga, då ska man ljuga ordentligt, eller hur? Hitler, han sa en gång så här, att det handlar inte om lögn då, men han sa till exempel, om jag mördar 10 personer, då är jag en mördare. Men om jag mördar 1 miljon, då är det historia. Då är det en historisk händelse, då är jag plötsligt inte en mördare, utan då är jag en del av historien bara. Och lite grann ligger det tyvärr i det kanske. Så du ska snacka om att de ljuger här. Och då skriver han här då, vi ser just nu en ökning av tankemönster som utmanar etablerad kunskap om naturen, evolutionen, vårt ursprung och vår plats i universum. Det är helt fel, därför att den kristna tänkandet utmanar inte någonting av etablerad vetenskap. Alltså de vetenskaper som vi verkligen har nytta av. Medicin, biologi, generellt alltså. Utan där utmaningen kommer, det är ju de delar av vetenskapen där inte ens någon vetenskapen är säker på att den har rätt. Du vet, när vi pratar om universums uppkomst, vi ser spåren av det tidiga universum. Men vi kan aldrig med säkerhet veta om det verkligen var så det gick till, om vi nu har en viss tolkning. Och det är samma sak, det var en biolog själv som konstaterade att låt oss säga nu att vi skulle kunna framställa liv i våra laboratorier. Det kan vi ju inte än, men låt oss säga att vi skulle kunna det en dag.
bevisar det att livet uppkom på det sättet? Nej, det bevisar i så fall bara att livet skulle kunna ha uppkommit på det sättet. Eller hur? Det är ju det som är problemet. Att försöka förklara det som vi inte kan upprepa. Normal vetenskap kräver att vi kan upprepa alla försök. Alltså göra om och om och om och testa. Va? Det kan vi ju inte när det gäller universums uppkomst. Gå hem och upprepa universums uppkomst hemma i köket får du se. Kolla i frysen. Ja, du brukar det. Ja, det är bra. Det är bra. Ja. Så det är ju rent nonsens att kristendomen och de här tankegångarna, det handlar ju om jättesvåra frågor. Varifrån kommer allting? Och där måste man faktiskt ha rätt att också filosofera och fundera. Men sen blir det ännu värre. Då sen så här. Det totala förkastandet av vetenskap, det är inget totalt förkastande av vetenskap. Det är däremot ett ifrågasättande av vissa vetenskapliga områden som är synnerligen osäkra. Det totala förkastandet av vetenskap är definitivt ett av de mest allvarliga hoten mot mänskliga och allmänna rättigheter. Då, va? Och det här är ju rätt intressant, eller hur? Alltså då anklagar de alltså oss kristna för att utgöra ett hot mot mänskliga rättigheter. Jag menar, allting som har med mänskliga rättigheter kommer från Bibeln. Det är faktiskt så. Hela det tänkandet, var du än hittar det i världen, så har det formulerats utifrån Bibeln. Var Moder Teresa ett hot mot mänskliga rättigheter? Eller hur? Det är rätt så intressant. Jag läste en artikel i The Guardian. Det är ju en engelsk lite vänstertidning som har stort inflytande. Och då var det en parlamentsledamot som, jag tror han heter Hattersley. Han är Labour, alltså vänster då, va. Men han hade en rätt intressant artikel där han skrev så här att de troende är bättre människor än oss ateister. Och han skrev där då bland annat att han tog som ett exempel den här orkanen Katrina, ni vet, som slog ut New Orleans. Att de som var först på plats där, det var Frälsningsarmén. Och sen var det så att Frälsningsarmén fick ta emot alla pengar som kom från staten och sen fördela ut dem där. Och så sa han, det här är ju kännetecknande för kristna. Överallt i världen där det är naturkatastrofer är kristna organisationer där först på plats. Tsunamikatastrofen, första europeiska läkarteam som kom dit, kom från Livets Ord i Uppsala. Som skickade dit 4 eller 5 läkarteam. Men då säger Hattersley så här. Det intressanta är att det som kännetecknar ateisterna, det är deras totala frånvaro vid alla sådana katastrofer. De snackar bara en massa, eller hur? De pratar mycket. Men du vet att vara god, det är att vara god. Det är inte att säga att man är god. Förstår du? Det finns bara ett sätt att vara god. Och det är att vara god. Godhet visar man i handling, eller hur? Om du är där och delar med dig, ger av ditt överflöd för att hjälpa lidande människor, då är du god. Inte att du säger att du är god, eller hur? Kristendomen är att handla. Kärlek är handling. All kärlek, sann kärlek, det är handling. Det är inte ord. Carola sjunger, finns en sång som handlar om Save the Children, alltså rädda barnen. Hon har ju samlat in mycket pengar då till lidande barn. Och då är en vers som jag tycker är så fin, för då sjunger hon så här. Save them your sympathy. Without action it's lost. Alltså bespara barnen din sympati. Du kan slänga den i väggen för den betyder ingenting. Utan handling är den bortkastad. Förstår du? Det Gud begär det är att vi handlar. Eller hur? Inte att vi springer omkring och gråter krokodiltårar över hur synd det är om barnen. Det hjälper väl inte någon. Eller hur? Men däremot om du delar med dig av det du har. Om du har ett fadderbarn. Ta ett fadderbarn. Det behövs. Det finns 100 miljoner barn som skulle behöva någon som hjälper dem i världen. Så det är så djävulskt alltså att påstå då att de kristna skapelsetroende är ett hot mot mänskliga rättigheter. Det är ju helt ofattbart, eller hur? Och det är det jag menar. Ska man ljuga, då ska man ju ljuga ordentligt. Och då ska vi titta på det här nu. Är alltså då intelligent design, för det är den tredje punkten. Det är då ett hot mot upplysningstänkandet och demokratin och människovärde då. Ja, vad är upplysningen? Ja, det var ju så här. Du vet säkert att kristenheten har ju en del att skämmas för också. Jag menar, kristendomen hade ju en enorm makt under, om man går tillbaka i tiden. Och
utnyttjar du den makten? Jesus talar ju inte om världslig makt. Han talar ju om att mitt rike är inte av denna världen, eller hur? Hans tanke var inte att kristna skulle skicka ut soldater och mörda människor och sånt, va? Och det skedde naturligtvis mycket tragiska saker i samband med kristendomen då. Och det fanns ett förtryck. Kyrkan i viss mån förtryckte man ju också vetenskap. Skulle kunna ge en del exempel på det. Men dock aldrig så mycket som vad islam har gjort, som har totalt förkastat vetenskapen faktiskt. Men det var ju inte så till början i islam. De hade ju en kort period, men redan efter ett par hundra år. Så sen har vi inte haft någon islamsk vetenskap. Det finns ju inte en nobelpristagare från islamvärlden i naturvetenskap. Ja, det finns en, och det är Salam, men han var ju verksam delvis i västvärlden. Men hur som helst, så... Och då kom upplysningen. Det var såna här filosofer som Voltaire, och de menar ungefär så här då, att vi måste liksom våga granska allting. Vi måste vara skeptiska. Vi ska inte acceptera allting, utan vi ska fråga oss, är det här verkligen rätt? Är det rimligt så här? Är det rimligt att kungen får bestämma allting och ingen annan har någonting att säga till om? Är det rätt? Och även det som var förbjudet att granska ville man granska. Och det som då var liksom hörnstenen, det var då människans intellekt. Inga religioner skulle få uttalas, utan vi skulle använda vårt förnuft för att avgöra vad som var bra för oss och rätt och fel. Och det fanns säkert i upplysningstänkandet ett ärligt uppsåt att skapa en bättre värld. Problemet var att själva upplysningstänkandet fick inte granskas. Om du förstår. Det är ju alltid så med såna här ideologier, att man får granska allting utom ideologin själv. Den står över, va? Och det är skillnaden då mot kristendomen, eller hur? För där är även du som är kristen, även prästen naglar ju Gud, eller hur? Och granskar. Så att, men... Och då är det så här, jag har en artikel här, det är från The Economist. Det är, du kanske inte prenumererar, hur många prenumererar på den? Nej, okej. Okay. Så då vet jag att då finns det ingen president här, det finns inga framstående politiker, det finns inga chefer för stora företag med miljoner anställda. För det kan jag garantera dig, alla ledande politiker i världen som kan engelska läser The Economist. Alla chefer för alla världens stora företag som kan engelska läser The Economist. Det är en av de mest ansedda tidningarna i världen alltså. Och den har politiska nyheter, det finns lite om vetenskap, sammanfattning om vetenskapens senaste utveckling. Den håller en väldigt hög klass. Nu hade de en artikel här om upplysningen, så var det jag tänkte tala om. Och den är mycket intressant. För de säger så här då, att genom att förkasta all auktoritet utom förnuftet, för det var ju vad upplysningen gjorde, va? Den förkastade ju all auktoritet, bort med Gud, bort med kungen, det är vårt eget förnuft ska guida oss, va? Genom att förkasta all auktoritet utom förnuftet lämnade upplysningen människans ondska utan kontroll. Du hör vad jag säger. Och genom att förkasta all auktoritet utom vårt eget förnuft lämnade man människans ondska utan kontroll. Och de tar exempel. Du vet ju franska revolutionen, den kom ju ganska snart efter upplysningen. Bara kanske 30-40 år. Du vet att det rullade lite i huvuden där, eller hur? Och sen högg man huvudet av dem som hade huggit huvudet av dem förra veckan. Och sen högg man huvudet av dem sista som högg huvudet av dem som högg huvudet av de andra förra veckan. Nästa vecka, om du förstår. Det var ju alltså rena blodbadet. Och de menar här, det var ett exempel på upplysningstänkandet. Människans ondska lämnades utan kontroll. Det räcker inte med människans intelligens. Människans intelligens måste kontrolleras av en moral som står över människan. Annars är det livsfarligt. Och de menar också här, alltså de menar ju egentligen ingenting, för det är ju bara en sammanfattning av olika filosofer. Men de menar, det finns historiker, det finns filosofer som menar förintelsen med totalt 17 miljoner döda, om du räknar in alla ryssar, polacker etc. som mördades, förutom då 5-6 miljoner judar då, så var det alltså. Så totalt kan man räkna med bortåt 17 miljoner människor. 3 miljoner polacker mördades av tyskarna under kriget. Och även då marxismen då, va? Man räknar ju med att bortåt 100 miljoner människor mördades i Sovjetstaten av dess egna medborgare. I Kina liknande siffror. I Kampuchea, Röda Khmererna mördade
25% av landets befolkning på något år bara. Men då menar de att detta är kanske frukten utav upplysningen. För det intressanta är röda khmererna, om vi tar dem. De var starkt inspirerade utav upplysningsfilosoferna, bland annat Rousseau. Och du har säkert hört talas om Rousseau. Han har ett oförtjänt gott rykte. I själva verket var han en fruktansvärd människa. Och det var så under Rousseaus tid. Då var det tal om att Korsika, du vet den här ön som tillhör, det är väl Frankrike vad den tillhör, och det måste det vara, ligger i Medelhavet. Den skulle bli självständig. Och då fick Rousseau i uppgift att skriva en författning till det här nya landet som skulle tillkomma. Och han skrev den också då. Men sen blev det inte självständigt, och det var tur för korsikanerna. För det var nämligen Rousseaus författning för Korsika. Det var det som de röda khmererna tillämpade. De var ivriga lärjungar till Rousseau, och det tillämpade de när de drev ut alla intellektuella på landsbygden och sköt dem. Sköt ju ungefär 1 miljon människor utav 4 miljoner. Så du ser att upplysningen är inte så ljus alltid. Människans intelligens utan moral är livsfarlig. Och låt mig ta ett ytterligare exempel på det här, för jag tror att det här är väldigt viktigt då. Ungefär 1920 kom det ut en bok i Tyskland. Och den hette då Die Freigabe. Och de menade också då att medkänsla, alltså de menade då att förståndshandikappade, mentalsjuka skulle man utrota. De har ingenting i samhället att göra. De är bara en belastning och deras liv är ovärdiga. Och de menade också då att medlidande och sympati, det är ovetenskapligt. En övermänniska, en riktig människa som är högt upp, hyser inte sådana känslor som medlidande. Det är ologiskt, det är ynkligt att ha medlidande. Det är bara en lågt stående människa som känner medlidande. Och det här, som du förstår, var ju grundstenarna till förintelsen. Men det här var före Hitler. Och redan innan Hitler kom till makten så startade man ett, ja, vad ska man säga då, dödshjälpsprogram. Och man mördade ungefär 200 000 tyskar. Och det kallades T4-programmet. Och det var där man experimenterade gasningen till exempel. Och de experterna då som hade lärt sig att gasa, det var de man sen tog till koncentrationslägren då, för att sen tillämpa det här på större skaror människor som man ville bli av med. Och 20 000 barn mördades som var då sjuka, handikappade eller förståndshandikappade. Och på slutet gick det så långt så att alla långtidssjuka skulle dödas i Tyskland. Så hade man varit sjuk mer än 5 år så kom en ambulans och hämtade en. Och avgasröret gick direkt in i själva kupén i ambulansen. Så att när den kom fram till sjukhuset, eller dödshuset kanske vi ska kalla det för, så var patienten redan död. Och sen så småningom så kom det ett brev att tyvärr har er morfar avlidit i en hjärtinfarkt. Och, ja. Men tyskarna började ju märka det här. För att de märkte ju det. Alltså din morfar dog också direkt. Så att de gick till katolska kyrkan. Och katolska kyrkan konfronterade nazisterna som nu hade kommit till makten. Och då slutade man faktiskt med det här. Det fortsatte i liten skala i hemlighet. Men då är det lätt intressant, de här som skrev den här boken, då undrar man, vad var det för människor då? Det måste ju ha varit några riktiga idioter, eller hur? Nej, nu ska jag berätta vilka de var. Den ena hette Alfred Hoche. Han var professor i psykiatri, direktor för den psykiatriska kliniken i Freiburg under 30 år. Han gav värdefulla bidrag till neuropsykiatrin. Bland hans elever märks flera framstående och internationellt erkända psykiatriker. Hans genomtänkta klassificering av mentala sjukdomar kom att utöva stark påverkan på den amerikanska psykiatrin. Han var alltså en av världens ledande psykiatriker. Det var inte någon psykopat som satt ner i någon källare. Det var en av världens ledande forskare inom psykiatrin. Den andra författaren till den här boken hette Carl Binding. Han var professor i rättsfilosofi vid universitetet i Leipzig, och han var den högste ansvarige för den straffteori som låg bakom den tyska strafflagen. Alltså en av de ledande juristerna i Tyskland. Flera av ledarna för förintelsen var högt uppsatta forskare. Har ni hört talas om doktor Mengele? Han gjorde experiment på barn, på tvillingar.
i Auschwitz. Och så dödade han dem och obducerade dem då. Och jag menar, han måste ju vara en av de ondaste jävlar på ren svenska som någonsin har levat på jorden, anser jag alltså. Det är djävulskt, eller hur? Att göra experiment på barn. Jag menar, det är ju, sånt kan ju, det hör hemma i helvetet sånt. Och han var dubbeldoktor. Han var doktor i medicin och han var doktor i något annat, om det var statsvetenskap eller något sånt. Vad vill jag visa med det här, tror du? Ja, det förstår du säkert. Vad jag vill visa är, du kan vara hur intelligent som helst. Du kan ha doktorstitlar, du kan vara professor. Och du kan vara en av de ondaste människor som någonsin har levat. En ond människa som är dum i huvudet kanske hinner mörda 2 stycken innan hon eller han åker fast. En intelligent människa som är ond, alltså en ond människa som är intelligent, kanske hinner utrota hela folk innan han stoppas. Och vad vill jag visa med det? Jo, jag vill visa detta. Människans intelligens utan en moralisk kontroll är fullständigt livsfarlig. Och det är ju egentligen vad Bibeln handlar om, eller hur? Den handlar om att det finns rätt och fel. Och då kommer vi in på något intressant. För att, jag ska sluta alldeles strax. Eftersom ateisten säger så här, att vetenskapen kan förklara allting. Det finns ingenting som vetenskapen inte kan förklara. Men då är det så här, vetenskap handlar om det som är. Du vet, hur är det? Hur ser jorden ut? Hur många månar har jorden och hur många månar har Mars? Det är vetenskap. Men vad handlar moral om? Jo, det handlar om hur det bör vara, eller hur? Och vetenskap kan ju inte tala om hur det bör vara. Vetenskap kan ju inte säga, ja, jorden har 1 måne men den borde ha 7 månader egentligen. Och moral handlar ju just om bör. Och det skriver Albert Einstein i en av sina böcker som jag har. Skriver han så här att är kan aldrig bli bör. Och han skriver dessutom att den bästa moraliska vägvisaren, skriver Einstein själv, hittar vi i den judisk-kristna tron. Det kan ju ateisterna tugga på, eller hur? Så du förstår säkert vad jag försöker säga, va? Att det här snacket då om att ID skulle vara ett intelligent design, skapelsetro eller kristen tro skulle vara ett hot mot upplysningen och demokratin, det är ju rent nonsens. Har du talat om Charles Darwin? För nu kanske du tror här att jag står och hittar på bara här. Jag liksom säger elaka saker om darwinismen. Här har jag en bok skriven av Charles Darwin. Den heter The Descent of Man, alltså människans härkomst. Ska jag bara läsa mycket kort vad han säger om människans härkomst. Och då säger han så här. Ja, jag kan bara ta slutet. Han talar om då alltså att när man gäller husdjur, då låter man ju de svaga djuren dö. Man avlar ju inte på dem, man avlar ju på de bästa djuren. Men så säger han att människan är ju tvärtom. Genom sjukhus så får ju de svagaste människorna överleva och får möjlighet att skaffa avkomma. Och det är ju katastrof, menar han, för människan. Och så säger han då, bortsett från människan själv är knappast någon så okunnig så att han tillåter sina sämsta djur att då fortplanta sig. Så du förstår, det här tänkandet kommer ju från evolutionen. Och det finns en amerikansk-fransk matematiker. Vad heter han? Belinsky. Paul Belinsky tror han heter. Han har varit professor i matematik på Harvard. Så han är ju en mycket duktig matematiker. Han sa så här, och det tänkte jag sluta med då, att darwinismen är kanske inte ett tillräckligt villkor för nazismen. Men det är i varje fall ett nödvändigt villkor för nazismen. Alltså han menar att det är klart att nazismen var ju inte en nödvändig följd av darwinismen. Men däremot menar han att utan darwinismen hade det inte funnits någon nazism. Därför att nazismen, så det är vi som ska vända på det. Det är vi som ska tala om varifrån ondskan kommer, eller hur? Och darwinismens människosyn, den är ingenting annat än djävulsk. Det här är ju precis vad Darwin själv skriver. Och det är exakt vad Hitler tillämpade i Tredje riket. Och exakt det som Hitler ansåg och tyckte.